här är Vindens surfvecka, fredag 12 maj. I veckans avsnitt, blågul guldglans, brittiska hits och australisk perfektion. Lite småvågor fick vi här på västkusten den här veckan som gick, men den rejäla tvådagarspuffen dök såklart upp borta på den andra kusten. Där det såg riktigt trevligt ut förra helgen, för de som lyckades ta sig dit alltså. Vi hoppas att det här högtrycket som har parkerat över landet försvinner så fort som möjligt. Men tills dess kan vi kolla in det bästa från internetsurfvärlden i veckans vågor. Jag har krattat runt bland tånghögar och strandskräp för att hitta de bästa klippen som drivit i land under våren. Det här är vad jag hittade den här veckan. På tredje plats hittar vi den här fasansfulla upplevelsen när Italo Ferreira blir avbruten på sämsta möjliga sätt på Bali. På något sätt lyckas han ändå undvika att bli uppslicead av attackerande plastfenor och fortsätter istället att attackera och skära resten av vågen i småbitar. På andra plats har vi den här overkliga line-upen där ett dussin perfekta linjer lugnt letar sig in mot stranden i Noosa Heads. Om du vet en bättre plats i världen så säg gärna till. Vi stannar kvar i Australien för på veckans första plats hittar vi den här stilstudien i hur en avslappnad frontside-sväng ska se ut. En helvit handgjord bräda och några små vridningar med händerna. Ja, det är allt som behövs. Ja, en rejäl våg då kanske. Vi har en liten bubblare också. Det är det här vältajmade duckdivet från när Anthony Walsh surfade WA med ett stort stim riktiga locals. Inga problem med partyvågor under vattnet tydligen. Okej, från mäktiga delfiner till matande gitarrer. Det har blivit dags för veckans vax. Ljudvågorna som har vibrerat mest hemma hos mig den här veckan kommer från den här. Put the needle down and fly med bandet Fly från 2001. Den här brittiska trion bjuder på 10 stycken instrumentala krautspår utan onödigt krafts. När du behöver tanka lite energi för en surftripp ute på de svenska vägarna i sommar så kan jag rekommendera tredje spåret, Motorway. Den går så här. Ja, och sen på väg hem efter surfet och du känner att det ändå är rätt gött att surfa här i Sverige, då kan du som en liten hyllning till hemmaplan zona ut till första låten på B-sidan som heter Scandinavia. Den går så här. Fly alltså. Kolla in dem och alla andra låttips här från programmet på spellistan Veckans Vax på Spotify. Okej, då blir det dags att se vad som har hänt i surfsportens värld. Lagom till att ett dundersväll just hade lämnat var det som vanligt dags för VSL att anlända. Den här gången med Challenger-seriens första stopp på Snapper Rocks. Och även om 100 meters tuberna, likt den här från Colo Andino, var ett minneblott fanns det lite spännande innehåll i tävlingen på förhand. Inte minst när svenska flaggan dök upp redan i den första rundans första heat då Kian Martin gjorde debut på den riktigt stora scenen. Bali Kian hade kanske lite oflyt med vågvalet i ett sömnigt heat men lyckades i alla fall undvika sista platsen med 30 sekunders marginal. Och med svängar som den här från juniorvärldsmästaren Jarvis Earl och den här från heatsegraren O'Hara så får det nog ändå anses godkänt med en tredje plats. Och även om det bara blev ett heat den här gången för Martin så fick vi i alla fall en stark anledning att följa ännu fler CS-tävlingar.
Kelly Slater var först anmäld till tävlingen på Snapper men försvann från startfältet ungefär samtidigt som Swellet gjorde detsamma. Så vi kan ju ta och kolla lite närmare på vad geten har haft för sig sen sist egentligen i Kelly-kollen. Vi tittar in i kikaren och hittar det här klippet på Kelly i ännu en vågpool som inte är hans egen. Denna gången på Flowridern Waikai som vi ju snackat om tidigare här i programmet. Kelly såg ut att trivas bra i låtsasvågorna och förhoppningsvis är han redo att bjuda på lite bättre resultat än vanligt nu när han bjuder hem hela surfvärlden på fest om 2 veckor. Vi lämnar sporten och Slater för den här gången och går vidare till vädret. Prognosen för de kommande dagarna ser väl så där ut, ärligt talat. Mycket sol, inte mycket vind och vågor. I början av nästa vecka finns det kanske lite vind på östkusten och framåt onsdag tänds faktiskt hoppet om surf här på västkusten igen. Så håll tummarna för det, annars får vi börja kika på semesterresor redan innan midsommar. Okej, det här var faktiskt allt för den här säsongen, men vi ses snart igen hoppas jag med nya fullproppade avsnitt. Tack för att ni har tittat och ha det bra!